Hej och välkomna till veckans bråk. Hej Elvi. Ja, hallå. Hur är läget? Inte så bra ska du veta, för jag har fått någonting här i ljumstrakten. Jag håller på att dra på mig ett bråk, känner jag. Det var ju passande eftersom vi i veckans program ska ta upp fallet med bråk. Eller hur, Elvi? Ja, vars. Bråkstatistiken är oroväckande, ska du veta. Hur får man ner den? Ja, det där kan vara knepigt. Men jag tror man måste ha något slags operativt ingrepp. Operativt ingrepp? Ja. Ska man använda yxa eller kniv då? Ja, yxa eller kniv, det där kan vara knepigt. Jag tror det är hugget som stucket. Ja, det här var allt för veckans program. Och i nästa vecka blir det mera bråk. Då LV ska testa bråkringar. Välkomna då!